Hej allihopa! Nu är Donny tillbaks med en ny spelvideo, Elmo Breakout. Nu kör vi, let's play. Och vem tar vi idag i Elmo Breakout? Tobias, det är den sista jag har. Och mitt rekord är 685. Det är fett svårt att få 85 när man spelar det här spelet. Och man får extra mycket poäng när man når dem där typ. 7 plus. Och nu fick jag bara 1 för att jag missade. Och nu fick... Och jag kommer bara få Tobias om den kommer tillbaka igen. Jag vet inte hur länge vi kommer spela in nu. Men vi får se. Någon stund blir det. Det vet jag. Vi får se hur det går här. Yes. Det där gick bra. Sen så. Åh, det är spännande här. 77. 79. 82. Sen 86. Jag är rätt grym. För förra en breakout så fick jag bara något på 30. Men nu har jag börjat träna. Så jag länkar den i beskrivningen. Den första episodet av det här. Kan jag länka i beskrivningen. Om ni vill kolla in den. Då kan jag länka den i beskrivningen. Om ni vill kolla in den. För det får ni. Det var typ förra året i maj förra året. Innan det var sommarlov på min kanal. Så ja. Snart. Titta hur bra det går. För förra gången gick det inte så bra. När jag och Hyperreckon YouTube spelade in. För nu finns inte Hyperreckon YouTubes kanal längre kvar. Och där förlorade jag. Och ser ni, jag kommer få Tobias igen. Ja, där ser ni. Jag fick Tobias igen. Så. Ska vi köra en speed up när jag spelar nu? Okej, vi gör det. Nu. Ta-da! Och nu är vi tillbaks efter speedupen. Som gick ganska snabbt, tror jag nog. Och nu är vi uppe i 100 igen. Så. Great. Yes. 12 plus. 13. 14. 15. 1. Och kolla mitt rekord. 600. Nu är vi... Det är mer än halvvägs kvar. När vi går upp till 300 så är det halvvägs kvar. Yes. Så. Just det! Snart fyller min kanal ett år. Nu på söndag fyller min kanal ett år. Nej, två år menar jag att den fyller. Nu på söndag. Men ska jag lägga upp den när jag firar min kanal för 2 år? Ska jag göra det? Kommentera om ni vill ha en sån video. När jag firar min kanal för 2 år. Det får ni kommentera om så jag vet. För det är ni som bestämmer om jag ska lägga upp en sån video. Så, då kör vi. Igen. Och där förlorar jag 313 i en video. Yes, nytt rekord i en video. Ja, men det var nog allt för den här videon. Gilla, kommentera och prenumerera. Så ses vi en annan gång. Hej då! Bye bye och hej då!